Ser ni hur stor den jävla flaskan är, eller? Fan, ställ mitt huvud. What up? Välkomna! Idag är det faktiskt en challenge och det har vi inte gjort på så sjukt länge. Och jag ber så mycket om ursäkt för det, men det har varit andra grejer i vägen. Jag såg på Let's Taste kanal att de halsade en Heinz tomatketchup rakt av på, ja, jag vet inte vilken tid de hade, ni får gå in och kolla på deras kanal. Men de utmanade några personer till att göra detta, men jag var ju såklart inte delaktig i det. Så jag tänkte jag ge mig fan an den här utmaningen då. Och jag utmanar en person. Det är Gibson. Så varsågod. Lycka till. Som min egen lilla, ska man säga, challenge, så är det detta på 2 minuter. Jag kommer ju självklart försöka dricka den någonting. Få ner den så snabbt jag bara kan. Men om jag inte klarar det på 2 minuter, så har jag köpt någonting här. Jag vet faktiskt inte vad detta är. Ja, ni ser ju vad det är. Det är någonting. Det är starkt i alla fall. Jag vet inte hur starkt den är. Jag har inte riktigt tänkt på det heller. Men om inte jag klarar den här på 2 minuter, så kommer det bli att jag helt enkelt får... Jag vet inte ens hur den ser ut faktiskt. Jag får kolla. Så ser ni. Så jag vet inte. Vad tycker du, gumman? En matsked? Så en matsked sånt här. Och om jag nu klarar på mindre än 2 minuter, så kommer den här... Det här lilla straffet går vidare till en annan challenge. Så då kör vi väl helt enkelt. Den får ligga där. Och för att ni ska veta att det här faktiskt är riktigt nu, så är korken och allting fortfarande kvar. Så nu drar vi bort den här helt enkelt. Ja, eller någonting i den stilen. Åh jävlar. Jag flyger det ketchup överallt. Och som en solklarhet. Min Hinks Potalowski är med. Ska man skaka den innan? Det får jag nog göra. Annars kommer ju komma den här försatsen. Först är det ju fattigt. När den är på 0 eller ja, 2, så kör vi. Man ska ta bort det här locket. Den kommer ändå ta slut. Är du redo, gumman? Då kör vi. Det här är The Heinz Tomat Ketchup Chug Challenge. 5 sekunder, nu kör vi. 3, 2, 1. Nu. Men det är slut, jag får fan typ det. Så 1 minut och 20 sekunder. Åh, det var inte gott med ketchup. Jag trodde dock jag skulle spö. Det vill säga, den här såsen sparas tills det blir en ny challenge. Åh, herregud, vilken eftersmak. Alltså, det smakar som jag har ätit en helt jävla tomatgrönsaksland. Tomatgrönsaksland? Jag visste inte jag skulle förklara storleken på det. Sådär ja, det var den challengen. Hoppas ni tyckte den var smaskens. Men har ni några idéer på vad ni vill se på den här kanalen, så är det bara kommentera där under. Så ska vi se om vi kan få det att hända. Som sagt, den här åker vidare till nästa straff.
Och så önskar vi dig från lycka till. Och ja, nej. Det var allt. Så ni får ha en underbar dag. Och som alltid, peace out!